Till Maja. Hej Maja, det här Maja. Vakna med Energy, radioprogrammet. Hej. Hörru du, var det en trevlig sommar du hade? Jo, det har varit en trevlig sommar. Det är nämligen så här att vi har fått ett mejl hit till programmet från en kille som du hade väldigt trevligt med i somras. Okej. Okay. Och han har ett budskap till dig här som han vill att vi ska framföra. Så luta dig tillbaka. Okej. Okay. Yeah, yeah, yeah. Okej. Okay. Rappa tack, yeah. Jag säger känslor, det är sant, yeah. Känslor, det är sant, yeah. Energy, yeah. Det var en sen kväll i juni, midsommarfest och vi dansade djuriskt mitt i naturen. Svettiga kroppar och levde i nuet. Vickning med korvar bland singlar i huset. Träffade dig som var 20. Jag var 17, du doftade ljuvligt. Vi hånglade mitt i tamburen. Sen ville du mer så då drog vi till tuben. Tog en falafel och vi snackade om allt. Hade till och med snackat om vad vi ville med life. Efter timmar ville du ha lite kinky romans. Så vi hamnade i min 90-säng, giggity style. Du har aldrig varit bättre, det gjorde mig matt. Efter sex cigaretter och så somnade jag snabbt. Vakna dagen efter då vad du hade dratt. Fan en lapp under trycket. Tack för din natt. Vart tog du vägen? Jag trodde det var vi två mot världen. Kan vi göra sommar igen? Eller var det bara ett one night stand? Vart tog du vägen? Jag känner mig ensam i själen. Kan vi göra om det igen? Eller var det bara ett one night stand? Vad mysigt, Maja. Det här var en mysig kväll, va? Jättemysig kväll. Hur känns det nu? Jag är lite chockad, men jag skulle gärna vilja se på honom. Åh! Men då, Maja, säger vi, jag messar Kristoffer här, tummen upp att han får höra av sig till dig. Ja, gör det. Men gud vad härligt. Puss på dig och ha en fortsatt trevlig morgon. Detsamma. Hej då. Hejdå. Här kommer ju bli något. Ska vi köra refrängen igen? Oh ja! Ja! Oh yes! Ni som lyssnar, sjung med er här. Hej! Vart tog du vägen? Jag trodde det var vi två mot världen. Kan vi göra sommar igen? Eller var det bara ett one night stand? Vart tog du vägen? Jag känner mig ensam i själen. Kan vi göra om det igen? Eller var det bara ett one night stand? Energy rap attack. Kalle och Nielo, tack så mycket, för en applåd. Lyssna på känslor och ta podcasten på Radio Play. Kommer ni snart igen eller? Om vi får. Vilken kärleksbomb. Anmäl en kompis eller en förälder till Energy Rap Attack på energy.se. Boom! Boom! Check the lack.